Uppgift 32. Figuren visar en rektangel med en kvadrat med lika stora arior. Ställ upp en ekvation för bestämning av x. Så kan vi göra så här. Basen är x, addera med 18. Nej, 1,8 menar jag. Multiplicera med höjder 1,8. Är lika med. De skulle vara lika. Det här aria på den här är lika med aria på den här. Så det här är arian på den rektangel och arian på kvadraten är 3,6 upphöjt till 2 eller gånger 3,6 om ni vill det. Så om jag dividerar båda led med 1,8, så den försvinner redan. Så har vi x är lika med. X är därmed 1,8 är lika med. Vad blir det? 3,6 upphöjt till 2 dividerat med 1,8. Det är 7,2. Så det här var båda led med 1,8 minus 1,8, så har vi 5,4. Den här är 0, så x är lika med 5,4.